Tja, det är Raggebus här och välkommen tillbaka till en ny video. Missile Wars, Minecraft. Boom. Här med Boom. Vem är du, Boom? Jag är Robin, du vet. Den där skrod. Alltså, men jag ska ha röd. Okej, jag har grön. Det här går ut på att man får olika missiler, man ska förstöra den andras när du portalar och sånt. Ja, det är... Alltså, det är fortfarande bärgar där nere. Ja, jag vet. Det är, vi har kört lite innan. Ja. Vi körde ett eller två games. Mm. Och... Boom, shakalak. Och tack, då kan jag skjuta lite missiler lite längre ner. Boom, shakalak. Jag siktar på ett ansikte. Tack. Oj. Oh! Jag leder attacken. Han sköt mig i huvudet men så pilen måste ta bort. Åh, oh, jag är så bra bågskytt alltså. Alltså du får se sen på videon. Nej! Nej! Så sjukt bra. Ja, det där hjälpte ju lilla. Brother. Alltså nu har ju han 2 kill bara så. Denied. Jag lärde heaven arrow. Jag har 3 pilar men ja. Bra räknat där. Oh, okej. Okay. Boom, shakalak. Nej, de såg där. Oj, bra skitkyl, verkligen. Du har inte stoppat mig sån där än. Tack. Nej, jag droppade mitt ägg. Satan. Nu skickar en sån där mot Robin. Och nu hör du lite bows. Så här pilar. Mm. Och jag kommer till rescue. Just det, vi får samma saker hela tiden. Mm. Så att båda får samma saker, så att det är... Om jag vinner nu så är det inte för att jag fick bättre saker än Robin. Då var det för att jag är mer skillad än Robin. Men om Robin vinner så har jag fått en annan tur. Va? Vad snackar du? Oj. Boom, shakalak. Och boom, shakalak. Nej, alltså va? Alltså, jag är så sjukt bra på att skjuta pilar för att vinna priser. Alltså. Okej, nu ska jag diffusa den här bomben. Eller bara låta den sprängas innan. Ja, pro man är bara diffusen lite sådär, easy lätt, billigare än en Dreamhack-biljett. Kolla! Är du trött på att skjuta pilar? The bomb has been diffused! Nähä! Alltså really, skojar du mig eller? Skojar du mig? Chef. Nej! Jag vill inte förlora! Nej! Jag tror jag räddade mig själv där. Det där är ingen shieldbuster, va? Nej, det är inte. Ratatata. Nej, jag missade! Okej, nu är det ninja defuse här alltså. Eller de bara deploya en juggernaut. Ja, usch. Snösprängs in. Nej! Robin, ninja defuser utan ninja. Ja, jag defuser utan att defusa. Åh, jag hatar när pilarna studsar. Kolla nu när han träffar mig här. Så gud ska vi inte ha. Nej, vad dullig jag är. Dullig? kan han slå på dullig in en språkbruk så jag får veta vad det är för någonting? Det är såhär när man är dålig fast man inte orkar säga det. Man orkar liksom inte så här erkänna. Och man och Robin säger att han är dålig. Mm, jag är så dullig. Boom, shakalak. Nu har jag massa pilar för att finna skilda priser. Åh, det där var snyggt. Jag hoppade så landade på slime. Alltså, jag tycker det är kul att Robin ger mig så många ställen att stå på. Så många valmöjligheter. Så många valmöjligheter. Det låter som vi typ ska ha ett. Nej, det är sånt som vi inte har med mina video. Nej, just det. Glömde.
Kommer det här ut på Snö Gamers eller? Alltså Snö Gamers är att just det, kan jag ta upp i den här videon istället för att göra en video på Snö Gamers. Jag kommer troligtvis göra det på Snö Gamers också. Men jag funderar på att alltså, det är ingen som känner att lägga upp. Gabbe har sin nya kanal. Eller sin gamla, ja. Odd, get diffused. Gabbe har en kanal som heter Grabface. Och så, nu har han gjort en kanal med Tara också, så nu har han inte tid med Snö Gamers. Fast det sa han att han inte hade tid med två kanaler redan innan, så att... Ja. Alltså, jag är så dålig. Jag är så fett bra på att skjuta pilar för att vinna priser. Du är sämst på allt, Robin. Direkt. Alltså! Jag har fortfarande inte den enda jag vet hur den ser ut, det är Shieldbuster. Den där jag vet hur ser ut är typ den här som går fett snabbt. Lightning grej eller vad det heter. Jag kommer inte ihåg hur den ser ut riktigt. Alltså jag är så bra. Fett med bra diffuse. Det spränger absolut inte den som är precis bredvid. Oh. Jag diffusade det. Åh, tack! För att den där sprängdes. Den cleanade alla våra shields typ, fett skönt. Aha! Haha, Peter Pan. Like a hula hula hoop, hula hoop, okej. Okay. Du fångar mig aldrig levande. Du fångar mig. Nej, för du dog inte. Ja. Du fångar mig inte dör heller, du fångar mig inte. Det är Robin Hood vi ska ha! Alltså jag älskar när saker sprängs jättemycket, för då liksom blir det så här tomt på barriers, man kan bara så här starta på nytt. Nej, vad är det? Du är så dålig! Okej, nu kör vi. Boom, shaka luck. Haha, nej! Vad hände? Nej! Jag ramlade! Okej, nu ska jag bara diffusa här lite nice. När Robin säger att han ska diffusa, menar han alltså att han ska... Gör så att den inte sprängs för mycket. Typ att sätta en barrier, boom. Missade jag den? Nej, du är inte. Bra. Fast den sprängs inte. Det går bra nu. Det går bra där. Och what? Varför stannade de där? Vilka då? Nej! Som vi stod på! Jaha, ja, för att den ena hade redan stannat och den andra slog jag sån där drivkraften på. Vad är drivkraft? Ja, fråga era föräldrar, för jag orkar inte förklara. Kör den där rätt in i din barrier, det är frågan. Jag älskar såna där som är kattägg, såna där jättesnabba, för de är så snabba. Såna där kattägg? Kattägg. Ja, please, jag behöver... Åh, vad smart jag är! Åh, vad bäst jag är. Aj, aj, aj. Åh, du bara cleanade upp allt! Så nu kan jag, vet du vad jag kan göra nu? Robotratt. Nej. Du har ju sprängt fett med mycket på mig. Nu skickar den dubbel här på dig. Alltså jag klarar typ aldrig att hoppa på dem. Inte bara för att du är dålig. Jag vet, men du behöver inte ta upp det sådär. Boom, shakalak. Jag tog ut den där stora som var dubbel. Alltså, som ni ser nu så har Robin väldigt, väldigt tur. Vadå tur? Jag har skills, du har tur. Ja. Här försöker Ragge bortförklara sig. Vadå bortförklara mig? Jag är bäst på allt, vet inte du det? Alltså, här kommer en sån stor cluster av musik. Du, säkert ska vi inte ha. Kan inte vi få ett ägg? Yes, vi fick en fireball. Fireball, oj, bra fireball. Haha, du sprängde din egen. Ha, ja, du sprängde asmycket på din. Jag vet. Nu behöver jag... Tyst! Tyst! Alltså, nej, jag måste dö, snabbt. Server, den har inte laggat något, det är bra.
för övrigt så det här Robtrat-server? Det är en gratis skit. Oh yeah, skillsen jag hade där. Men du, jag defuser ju först och nice, så du sprängde inte så mycket i alla fall. Och nu har jag 3 ägg som jag bara kan spamma i Reno. Det Robin inte vet är ju det ni ser just nu. Vadå, så det här kommer upp på din kanal? Ja. Okej. Okay. Det är Raggebus. Nej, vad nära det var! Men det är lugnt. Nej, grunt. För att jag är pro. Nu kommer jag, Robin, kommer vinna nu, men... Men, vi har ett game till.